Vill du lära dig att slå bättre, hårdare, längre och samtidigt ha riktigt, riktigt roligt, då borde du hänga kvar och titta på dagens avsnitt av Fredagsfys. Medicinbollar nu igen, Max. Ja, jag älskar medicinbollar, vad kan jag säga? Du kanske har sett på olika instruktionsvideos på nätet, jag vet inte, det börjar ta mer och mer plats i svensk golf, om medicinboll, medicinbollskast, att alla proffsen gör det. Faktum är att jag tror faktiskt att nästan alla proffsen på något sätt använder liknande övningar för att skapa kraft, och det är just vad medicinbollen hjälper oss att göra. Vi kan använda den på så många olika sätt för att hjälpa oss att skapa kraft i de sekvenserna som gäller för ett kast eller för vår målsving eftersom det är detsamma. Men vi kan även lära oss att verkligen tidigare lilla extra maximera vår power output så att säga, och på så vis lära oss att slå lite längre. Och jag tänkte ge mina tankar och råd om att kasta en medicinboll idag. Faktum är att vi kan göra det på många olika sätt. Det vill säga att naturligtvis skulle jag kunna stå här bara rakt upp och ner och så kastar jag så. Skulle kunna kasta så. Allt hjälper ärligt talat kanske, jag vet inte om det där är så bra möjlighet. Men bara det faktum att vi kan kasta den ner i backen kan hjälpa oss. Om jag skulle kasta den medicinbollen så hårt jag bara kan i marken, så måste jag återigen ta in i hela kroppen, måste använda kedjan för, och med kedjan med den sekvensen, för att skapa så mycket kraft som möjligt. Skulle jag bara göra det med överkroppen, inte alls samma kraft. Jag gör det med hela kroppen, mycket mer kraft. Så där har man en möjlighet som finns att göra det för att helt enkelt lära sig skapa kraft. Och som jag säger, ärligt talat, lär dig ta i lite grann. Plus att det är skitkul. Men de flesta golfare gör med det är naturligtvis att kasta i sidled eftersom det blir mer likt en golfsving, vilket inte kanske alltid är lika roligt. I alla fall, det man kan göra naturligtvis är att börja från stillastående och bara rotera och kasta. Hur roligt det nu är. Och så bollen tillbaka i mina händer, helt magiskt. Men i alla fall, det vi gör då är att försöka göra en golfsving av det som ni såg, försöka fullfölja alltihop och vara med. Det jag rekommenderar för att verkligen lära oss det här, det har vi så överdrivet lite grann, nu har vi möjlighet att göra det. Så att jag som högerspelare, för det första vill jag göra det på båda håll, men eftersom jag står på det hållet jag gör mot kameran så kör vi på mitt så att säga, spelhåll. Och det jag vill göra det är att försöka verkligen vara här borta, det vill säga i min baksving om vi kan kalla det, flytta som ni ser hela kroppen så att jag verkligen måste driva framåt. Som ni ser, jag trycker ner hälen och sen trycker jag iväg med hela kroppen. Precis som om jag till exempel skulle slå en drive, du till exempel hade svingat upp. Och härifrån försöker trycka ner i backen och skapa kraft och slå iväg. Och att verkligen överdriva kan hjälpa oss att helt enkelt lära oss rörelsen. Vilket naturligtvis är en bra grej, eller hur? Så vi vill helt enkelt ställa upp oss i någorlunda golfposition. Kanske lite bredare. Vi vill absolut inte vara framåtböjda, men vi vill verkligen hämta kraft och därifrån känna att vi driver därifrån och upp genom kroppen. Så härifrån, där någonstans. Ta i allt vi kan, antingen har man någon som tar emot om det finns någon djärv person du känner, eller så kastar man som jag bara in i en vägg. Så återigen, vi överdriver allt vi kan, tar i hur mycket vi orkar och sen slänger vi iväg den. För att verkligen skapa kraft och som sagt lära oss att ta i. Vill man så kan man göra det här på flera olika sätt. Man kan till exempel, som jag gillar att göra ibland, försöka hämta kraft nerifrån, korsa hela kroppen och slänga bollen upp i luften istället. Alltså härifrån och upp med den. Och man kan göra tvärtom, det vill säga man kan hämta kraften uppifrån och slänga snett över vad som kallas en chopping power. Att jag tar i allt jag kan snett över kroppen och slänger kraften ner i backen. Det finns jättemånga olika sätt att göra det på. Och faktum är att, ska säga att det finns väldigt få sätt att göra det fel på. Det enda man behöver göra är att ta i, ha någon som tar emot och kolla kanske var bollen tar vägen. Och egentligen den absolut viktigaste regeln, gör det från båda håll på kroppen. Vi vill inte bara träna upp det här, för att komma ihåg att det kroppen inte kan sakta ner, vi kommer inte heller att sätta fart på oss. Vi vill träna motsatt sida för att så vis kunna sätta ännu mer fart i framtiden. Ja, vad kan jag säga? Jag älskar medicinbollar och jag älskar att kasta dem. Jag tycker det är skitroligt och att ha roligt på träningen är det viktigaste jag vet. Så jag hoppas att du kan uppskatta att kasta lite medicinboll i framtiden. Har du ingen sån här eller har du ingen möjlighet att träna med, så rekommenderar jag verkligen att köpa en. Jag har en på 3 kilo som jag använder för praktiskt taget alla golfspelare. För att lära sig ta i, för att lära sig bygga sekvens och allt vad det är. Gillar du vad vi gör här på MSB Golf, kan jag verkligen rekommendera att du prenumererar på vår YouTube-kanal.
missar du ingenting. Vi har våra andra serier som du kan kika in på här nedanför. Naturligtvis finns vi även på sociala medier där du kan ställa dina frågor eller bara komma och snacka lite golf. Vi är praktiskt taget alltid där. Och vi pratar gärna med dig. Tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.